Hej och välkomna till våran kanal. Vi heter Martina och Hans och vi jobbar som intuitiva healers och vi hjälper människor på deras resa att släppa taget om det gamla och gå in i sin fulla potential. Och om du är ny på den här kanalen så prenumerera jättegärna på våran kanal så att vi kan sprida det vi gör till fler människor. Idag så kommer vi prata om någonting som är otroligt spännande. Vi ska nämligen prata om det astrologiska fenomen som infaller imorgon den 19 november då det är en månförmörkelse. Vi kommer ta upp lite hur det här kan påverka oss, hur vi kan förvänta oss av de här processerna och vad som kommer hända. Och sen kommer vi också ta upp på slutet tre olika sätt som du kan gå in och jobba med det här för att verkligen förstärka de här energierna och jobba med din egen läkning. Så missa inte detta. Häng kvar! Tillbaka. Så vad innebär det här fenomenet då med månförmörkelse? Det är så här att imorgon den 19 november så kommer det vara en partiell eller delvis månförmörkelse i oxens tecken. Och anledningen till varför vi gör den här videon, det är för att det här är ett kraftfullt energifenomen och det kommer påverka många människor. Det påverkar i det kollektiva, det påverkar över hela världen och det påverkar såklart väldigt mycket inom oss själva. Och man kan säga att ledord eller huvudord för den här månförmörkelsen handlar om att släppa taget om gammalt. Det handlar om avslut, det handlar om avslut på cykler och det handlar också om en möjlighet till djup rensning och en djup healingprocess. Så det är väldigt kraftfulla saker på gång och det kan vara så att du kommer känna av det här väldigt mycket nu framöver, närmsta veckan, att det kommer upp väldigt mycket känslor. Vi kommer komma in lite mer under videons gång på vad vi kan förvänta oss under de här kommande dagarna och även veckorna framåt. Så vad innebär det här? För att förklara lite kort vad den här månförmörkelsen innebär så är det så att månen hamnar i skuggan bakom jorden. Och vi kan säga att solen, månen och jorden hamnar i en rak linje. Så om vi säger att vi har solen här och jorden här, så ligger månen här bakom så att de hamnar i en jämn linje. Och det är det som gör att det blir en månförmörkelse. Och i vanliga fall när det är fullmåne så är det i sig ett väldigt kraftfullt fenomen. Mm. Eftersom fullmåne i sig är en avslutning. Det är en avslutning på cykeln i månens process. Så fullmåne i sig är ett väldigt kraftfullt fenomen. Och nu i samband med den här månförmörkelsen som kräver att solen och månen och jorden är i rätt position. Det gör att det blir ett otroligt kraftfullt fenomen och att det också påverkar oss då väldigt, väldigt mycket på olika plan. Och månen står ju för vår feminina sida. Månen står för det feminina medan solen står för det maskulina. Man kan även säga att månen står för mörker medan solen står för dag. Och alla de här polariteterna speglar också det maskulina och feminina. Och det är inte så att det feminina är mörkare på det sättet eller något negativt, utan snarare så handlar det väldigt mycket om att gå in och möta sitt eget mörker, det som är dolt inom oss, och det är också det som kommer komma upp mycket till ytan nu under den här processen. Så vi kommer nu, ja, vi fortsätter lite och tittar på hur det här kan påverka oss. Ja, månförmörkelsen ger oss möjlighet att jobba med vårt mörker, våra skuggsidor. Det finns symbolik i det, men det finns också energimässigt en koppling med det här. Så att mörket kommer att kunna dras ut ur oss och det negativa kunna dras ut ur oss på grund av att vår energi kopplat med månen. Så det är en fantastisk stund. Så har du saker som du känner bara, vad är det för någonting jag bär på som jag inte vill ha, så är det ett utmärkt tillfälle att verkligen gå in i den här energin, fokusera på det och vara med om den här förändringsprocessen.
Det handlar också mycket, som Martina sa, att man avslutar någonting. Det som är klart, så vad är vi klar med? Vad är jag klar med i livet? Det kan vara negativa känslor, det kan vara mörker vi bär på, det kan vara relationer och sånt vi känner, men det här är jag klart med, det här vill jag gå vidare ifrån. Så att det är väldigt mycket avslut och gå in i det nya. Och det är så, när månen har lagt sig på det här sättet i raden, att solen och jorden och månen är i den här raden, det är ett unikt fenomen, för det också handlar mycket om vinklar och sånt på alla sätt och vis. Det är inte bara rakt så, utan vinklar mellan de här. Då är det så att då är det en hel eller en delvis månförmörkelse, och sen när man kommer ur där så blir det ljust igen. Och det är precis samma sak här. Att du verkligen rensar saker som du inte vill ha. Och sen blir det alltid ljust igen. Och det är alltid så med negativ energi. Till slut kommer det att bli ljust igen. Det är väldigt gynnsamt att jobba med att rensa negativ energi under den här tiden också. Energiband med andra människor. Så är det någonting du känner, men det blir aldrig avslut. Vi vill bara kämpa och kämpa. Så kommer vi berätta lite på slutet hur du kan göra för att koppla dig fri från de här energibanden och faktiskt bli ditt fullaste sanna jag. Mm. Sen påverkar det också jättemycket våra tre lägre chakran, och de lägre chakrarna, det är rotchakrat, det är sakralchakrat och solarplexuschakrat. Vi ska inte gå in på dem i detalj, vi har en video för det, men det handlar mycket om det, tryggheten, kreativiteten, också sexualiteten, och sen bara den här rätten att stå upp och vara stolt i sig själv. Och då när man har haft mycket mörker i sig och mycket tunga känslor och sånt som har varit i oss från barndom men också från tidigare liv, så det är ett utmärkt tillfälle att just tömma dessa tre lägre chakran på negativ energi, lägre energi, omvandla det här till mer högre energi. Och det är en energi just i den här tidpunkten som just den här omvandlingen går väldigt, väldigt kraftfullt. Så att det kommer att bli jättebra om du bara tar lite tid och sätter du ner och är med om det här fenomenet helt enkelt. Mm. Precis. Och när det gäller det här med, som vi var inne på, med det feminina och månen, så är det så att månen har en jättestor påverkan på allting det feminina eller allting som har med de elementen att göra här på jorden. Och det är exempelvis vatten. Så månen påverkar vatten, och vi har jättemycket vatten i kroppen. Vi är uppbyggda till stor del av vatten, och vatten symboliserar också våra känslor. Och våra känslor är mycket kopplat med sakral. Chakrat. Så sakralchakrat och även de andra lägre chakrarna kommer med stor sannolikhet att göra sig hörda under den här processen. Och det kan komma upp väldigt mycket känslor. Det kan komma upp känslor, stora känslostormar som du kanske inte ens vet var känslorna kommer ifrån. Det kan komma upp känslor som du kanske trodde att du hade jobbat klart med. Det kan komma upp oväntad ilska eller sorg. Och det här är någonting som har att göra just med att det kommer upp mycket av det som vi bär på, som vi nu är redo att släppa taget om. Och precis som Hans var inne på, så handlar det jättemycket om avslut inom olika områden. Och det kanske inte är så ens att vi medvetet tänker att någonting är dåligt eller att vi ska avsluta, utan det här sker av sig självt. Det är så starka energier i omlopp, och det som vi är redo att släppa taget om energimässigt, det kommer till stor del att börja lösas upp. Det sker inifrån. Vår själ är med och guidar oss, och de här energierna utifrån trycker på så att det här kommer komma upp till ytan, och vissa saker kommer du kanske vara tvungen att släppa taget om. Och det kan upplevas som kanske tufft och smärtsamt i många fall. Vi är vana människor, vi vill gärna hålla kvar saker, vi vill hålla kvar det här invanda som vi känner oss trygga med. Men var medveten om att vi behöver rensa ut och få bort allt det här tunga som inte längre resonerar med oss och den vi är som själ, för att det nya ska komma in. Så precis som Hans var inne på också, att det är inte bara mörker, vi ska inte bara gå in och möta mörkret och få upp allting bara för att, utan det är i ett stort, stort syfte, och det är att det ska lämna plats för det här nya som är på väg in. För det kommer komma jättemycket nytt, det kommer komma stora förändringar framöver,
Och det här med att jobba med sitt mörker handlar inte bara om det vi gör inom oss själva, utan det här är också någonting som kommer nå sin kulmen på många sätt ute i världen. Det här året har ju varit ett väldigt händelserikt år. Det har varit väldigt, väldigt mycket prat om det här med covid, vaccinationer och inte bara det, men många olika saker där människor har tvingats ta ställning till saker och faktiskt börja stå upp för det man tycker i samhället. Och det här kommer också få ett avslut på många sätt. Det kommer komma upp många saker som gör att människor tvingas att faktiskt välja var de ska vara någonstans, var man ska stå i sig själv. Så det kommer ske väldigt mycket förändringar både i det inre och i det yttre. Och när vi tittar på månen i sig så har ju månen också sin cykel. Först är det nymåne och sen så sker den här processen och sen så avslutas det med den här fullmånen. Och det är precis samma sak med allting levande här i världen. Det gäller djur, natur, växter, människor, livet. Allting har sin början och allting har sitt slut. Så allting föds och allting dör. Så nu är vi inne lite på den här fasen eller den här processen där många saker behöver dö på ett sätt eller falla sönder för att vi ska kunna bygga upp nytt. Och det är faktiskt så också att den feminina kraften står just faktiskt för att förstöra saker, inte förstöra saker på ett negativt sätt, men att bryta ner det som är klart och i plats åt det nya. Så det är också någonting som faktiskt är symboliskt och som handlar om den feminina kraften, att faktiskt bryta ner det som är klart för att lämna plats för det som är nytt. Yes, vi ska gå in och titta på tre saker som kan hjälpa till med den här processen och förstärka healing. Den första är att vara uppmärksam på vad som kommer upp. Det är ju så att när det kommer upp saker så brukar vi bli så här, wow, panik, det är så jobbigt, men det är tvärtom. Tillåt dig verkligen gå in i känslorna. Är det känslor av ilska, sorg, obehag, skuld och skam, vad det kan vara, att tillåt verkligen känslan komma upp. Upplev dem. Vi ska inte gå in så mycket exakt på healingtekniker här, men en väldigt bra teknik är att verkligen tillåta känslan komma upp. Var är känslan tills den börjar ebba bort? Och sen så kan det komma en ny känslostorm, och till slut brukar det bli ett lugn ibland, en positiv känsla efter det där. Så det är någonting du verkligen, verkligen kan jobba med. Och sen fokusera mycket på de tre lägre chakrarna. Som sagt, de tre lägre chakrarna är grunden i vårt liv på många sätt och vis. Och är de i obalans så kan du aldrig få balans i dina övriga chakran, för att de är med och sätter igång bland annat kundalini-resning och andlig uppstigning, så börjar väldigt mycket från rotchakrat. Så är det så att du har kämpat mycket i livet, tycker att livet är svårt och kämpat på alla sätt och vis, så gå verkligen in och fokusera. Vad du kan göra då är att börja bara med, till exempel, fokusera på rotchakrat. Vad är det som väcker mig i rotchakrat i samband med det här? Och sen tillåt känslorna komma upp. Och sen när du känner att du är klar med rotchakrat så kan du gå vidare till sakralchakrat och uppleva det som kommer upp där. Och sen går du vidare till solarplexuschakrat. Sen kan du också ta den som helhet. Det är ju så att chakrasystemet inte bara är enhet utan en helhet. Ta som en helhet och se vad som kommer upp. Och är det så att du känner att det bara kommer upp en känsla som du inte riktigt kan hantera, så kommer det här komma ut i portioner också. Så lite under själva tillställningen när det här sker, men så kan det komma en dag senare, en vecka senare, och vi får aldrig för mycket av det här, så det kan aldrig bli en problematik egentligen med att vi läker. Problematiken är när vi håller ner saker, när vi låter saker vara i skuggan. Så när vi låter saker komma upp från skuggan in i ljuset, den här förvandlingen vi gör, att det är skugga på molnen och sen kommer in i ljuset, då kommer det här att släppa på allra bästa sätt. Och det här kan du gör, och vi vet att du kan, och alla kan göra det här. Och känna att det är lite motstånd, det är okej, gör det på ditt sätt. Det allra bästa sättet du kan göra, det räcker så länge. Precis, och se det här som en fantastisk möjlighet. Det är ju så att ibland så ger universum oss en perfekt
ultimat situation där vi kan gå in och jobba med de här sakerna. Så de här energierna nu som sker i samband med det här eventet hjälper dig jättemycket på traven, så att du får jättemycket hjälp från universum. De här energierna hjälper dig. Så för dig så handlar det jättemycket om att följa med, att inte gå in i motstånd. För det som många gör i den här processen, det är att det börjar komma upp saker och så känner vi att oh, det här känns jobbigt, det här vill jag inte riktigt vara med om. Och det som motståndet gör, det är att det försvårar processen, eller det gör helt enkelt processen tuffare för dig. Så om du kan, precis som Hans sa, låta det komma upp och se det som en fantastisk del i läkningsprocessen, så kommer det bli lättare för dig att hantera de här olika känslorna eller sakerna, vad det än är. Så du får jättemycket uppbackning från universum. Och den andra saken du kan göra, det är att jobba jättemycket med din intention. Det är så här att när vi är i högre dimensioner, när vi är på andra sidan eller när vi kanske också är på andra planeter, så styrs väldigt mycket av vår intention. Vi kanske tänker på Bahamas, säger vi, och sen helt plötsligt så är vi på Bahamas. Därför att vår intention gör för oss till den här platsen. Det är det som gör att man i högre dimensioner kan färdas väldigt snabbt mellan olika platser. Därför att det räcker med att tänka på någonting och vips så är vi där. Här på jorden så funkar det inte riktigt så. Här har vi en fysisk kropp som är lite begränsande när det gäller det här. Men det visar ändå hur otroligt kraftfull vår intention är. Det innebär att det du tänker och den intentionen du sätter, den för dig dit du ska. Så använd din intuition i det här. Din intention. Intuitionen kan du också använda. Använd intention. Och ta gärna en stund, kanske idag eller imorgon eller i samband med det här eventet, och sätt dig ner och kanske fundera på och till och med skriv ner: vad vill jag släppa, läka och rensa? Vad vill jag släppa, läka och rensa? Därför att då sätter du en intention att jag vill läka mitt inre barn. Jag vill släppa taget om den här gamla ex-relationen som jag har brutit med mig nu ett tag. Jag vill läka mina chakran. Jag vill släppa taget om mitt jobb. Det kan vara precis vad som helst som du känner att men det här är jag klar med. Så sätt dig gärna och skriv ner, eller åtminstone fundera på vad du vill släppa och vad du vill rensa och läka i ditt liv. Då har du satt en jättetydlig intention. Och sen räcker det egentligen. Du behöver inte göra så mycket mer, utan bara överlåta det till universum. Det du kan göra för att förstärka det är två saker. Och det ena är att du kan be dina guider, en valfri guide eller vilken guide som helst egentligen, om hjälp att släppa och läka detta. Det är så här att vi har ju alla högre guider och änglar med oss, men de kan inte alltid gå in och göra saker när vi inte ber om det, eftersom vi har lagen om fri vilja. Så att du behöver ibland be om att få hjälp med vissa saker, och då kommer de gå in direkt och hjälpa dig med det här. Så be gärna den guide som du känner dig trygg med, eller de guider, vi brukar jobba mycket med Ärkeängeln Mikael. Han är en kraftfull guide som du kan be om hjälp. Och andra saken du kan göra är exempelvis att lyssna på musik. Så hitta en musik som du känner att du verkligen kommer i kontakt med din själ, ditt inre, dina känslor. Det kan vara exempelvis indianmusik med trummor, ett exempel. Det är ganska kraftfull musik och den är väldigt mycket kopplad just med vårt inre, också vår jordsenergi som har att göra lite med våra lägre chakran. Så hitta en musik där du kommer i kontakt med ditt inre för att också främja och tillåta de här känslorna att komma upp. Så det här är några saker du kan göra för att förstärka det här. Men som sagt, det här med intention är någonting som vi kanske underskattar många gånger, men det är otroligt kraftfullt, och bara genom att sätta en intention så har du sänt ut till universum vad det är som du faktiskt vill göra och vad du känner att du är redo för. Yes. Punkt nummer tre, lyssna verkligen på din kropp extra mycket, vad som kommer upp, och det kommer ibland skapa väldigt mycket oro och symptom av olika slag. Och var medveten om att det är gammalt som kommer upp och det behöver frigöras. Och det som händer också i den här processen med månen
jorden och solen. Det sker här på automatik. Och det är samma sak med dig. När du sätter igång en läkningsprocess så kommer det här ske på automatik. Så här kommer ju månen vara i skuggan och sen komma in i ljuset. Och det är samma sak här. Du kommer kämpa med de här känslorna och sen kommer du ut och kommer in i ljuset. Så att tillåta verkligen släppa taget. Det här är en process som sker på automatik. Så ju mer vi är så här, vi måste hålla kvar, men tänk om det blir farligt och sådana grejer. Då är vi inte inne i den här processen att det bara sker. Vi behöver vara faktiskt väldigt medvetna om att sakerna sker. Och under den här processen, som sagt, du är en omvandlare. Många av er är starseeds, gamla själar, emparter. Ni har förmågan att omvandla lågfrekvent energi till högfrekvent. Så då kan du ta känslor som kommer upp, oro, skuld och skam, och bara bestämma, de här kommer upp, jag omvandlar den till ovillkorlig kärlek, kraft och mod och vad det än är. Så det är en fantastisk tidpunkt för väldigt många gamla själar, starseeds, att göra det här för sig själv och hjälpa jorden faktiskt att bli en bättre plats. Mm. Och ge dig själv mycket kärlek. Var inte för hård mot dig själv. Vi är alltid hårdast mot oss själva i alla lägen. Folk som är hårda utåt är alltid egentligen mest hårda mot sig själva. Så ge kärleksbomba dig själv i den här processen. Se till att alla chakran, hjärtchakran, att bara kärleksbombas om och om igen. Ge obegränsat ovillkorlig kärlek till dig själv. Oavsett vad som har hänt i det förflutna. Oavsett vad som kommer hända i framtiden. Att du här och nu bara vet att du är helt underbar precis som du är. Du är en kärleksfull varelse. Du är här för en speciell anledning. Och på många sätt är livet fantastiskt. Även fast du upplever ibland mycket tunga saker i det. Precis. Så hur kan man sammanfatta det här? Jo, var medveten om att det är starka processer på gång. Det är mycket avslut. Det är mycket också karma som kommer släppa. Vi gick inte in så mycket på det nu. Men det är också någonting som är bra att vara medveten om. Att det är mycket karmiska cykler som håller på att släppa. Och det innebär att det kan komma upp karmiska mönster. Det kan komma upp väldigt mycket gamla saker som du trodde att du var klar med. Och som du tänkte att herregud, ska jag jobba med det här igen. Men ser det då som att det kommer upp en sista gång. Eller det kommer upp nu på slutet för att verkligen läkas och frigöras. Så mycket avslut, stark energi, du kan känna av det väldigt mycket känslor, du kan känna av det fysiskt, du kan känna av det i sömnen. Var medveten om det och låt processerna ha sin gång. Och släpp taget om att kanske förstå precis hur allting fungerar, utan släpp taget, lita på att det sker. Universum är med dig och backar upp dig. Och för dig som vill ha lite extra stöd på den här resan så har vi två saker som vi vill lyfta upp idag. Och det ena är att vi har ett healing-event ikväll. Yes. Där vi hjälper ljusarbetare, starseeds, att verkligen släppa taget om mycket gammalt mörker, att transformera tung energi in till kärlek och ljus. Och det här är en healing som sker helt på distans, så du kan befinna dig precis var som helst. Och efter det så kommer du få en ljudfil där du också får healing som förstärker det här. Det är ena saken, och vi kommer skriva ner det här i informationsfältet nedan. Och sen har vi veckans erbjudanden som också handlar om att hjälpa och stötta dig som är ljusbär eller starseed. Och i det erbjudandet så får du en skriftlig vägledning där vi tittar lite mer på dina gåvor som ljusarbetare, vad det är meningen att du ska göra här och också om det finns utmaningar eller saker du kan titta på just nu för att komma vidare. Och i det erbjudandet ingår också en daglig clearing som du kan lyssna på dagligen som hjälper dig att rensa negativa mörka energier, omvandla tung energi inom dig och att helt enkelt expandera. Så ta gärna en titt på det om ni är nyfikna. Mm. Yes. Ja, tack för att ni har lyssnat hela vägen hit till slutet. Och vi hoppas att ni får en fantastisk helg. Ja, hej då. Hej då.